Man såg hur Göte sken upp lite när han förstod att Lotta faktiskt får följa med hem. Skönt att det gick bra. Man får tacka för hjälpen. Det är väl det minsta man kan säga. Nu hoppas vi att Göte och Lotta får många fina, friska år ihop. Var bor du, lilla kissemis? Var bor du? Vem är det som saknar dig? Vem är det som saknar dig då? Katter, alltså, de kan ha såna smärtor och ändå är de så tillgivna och underbara. Jag vet inte, det är magiskt tycker jag. Jag tycker det är häftigt. Oj då. Är du arg när jag inte klappat tillräckligt mycket? Ja, okej, okay, man borde behandla dem som man behandlar andra. Mm-mm. Vad bra ni tänker. Helt rätt. Det låter jättebra. Men titta, där ligger han. Han ser inget bra ut. Åh, svanen lilla. Vänta, så ska jag se. Ja, går det bra? Ska jag ta huvudet? När jag först ser svanen så är jag väldigt tveksam till att svanen kommer att överleva med tanke på att den är så svag. Ja, då tar vi det. När vi lyfter upp den här ekorren så ser vi på ena bakbenet att det är små vita kryp, och vi misstänker att det är larver som har satt sig i benet som gör att den inte kan röra sig. Ja. Vi vill inte att den ska lida. Mm. Hellre att den blir så avlivad så att den somnar istället. Ja, det är ju skönare att dö så här mitt inne i skogen. Mm. Väldigt tråkigt. Jag blir bara så upprörd. Jag förstår inte tänket. Alltså hur man kan bara sätta ut levande varelser. Och jag vet inte om de tänker att de ska dö. Eller om de tänker att någon ska hitta dem. Ja, tack snälla. Ja. Så. Där, ja.